dansar på fjärden. Det glittrar för stort och för smått. För träkåken uppe på söder, men även för konungens slott. Det porrar i fiskrika strömmar, det valsar i Mälarens famn. Det skymmer på skänker och strömmar, sjungandes sjöstadens namn. Och så kören: Stockholm i mitt hjärta, låt mig besjunga dig nu. Åldrad i ungdom i grönska, öarnas stad, det är du. Av städer jag känner i världen är du den stad som fått allt. Genom Mälarens kärlek till havet, en blandning av sött och salt. Genom Mälarens kärlek till havet, en blandning av sött och salt. Oh, yeah. Oh. Välkomna upp till Skansen och det åttonde programmet i serien Allsång på Skansen. Vilken kväll, vilken sommarkväll. Håller ni med om det? Ja! Välkomna ni som är här framför scenen. Underbart, så många som har tagit sig upp hit ikväll. Och ni där hemma framför tv-apparaterna, välkomna. Jag är på hugget. Jag tycker det här är väldigt roligt nämligen. Är kören med ikväll? Yeah, yeah. Är orkestern med ikväll? Yeah, yeah. Är publiken med ikväll? Yeah, yeah. Okej, nu börjar det likna något. Flickor, kan jag få höra ett litet vrål av upphetsning när jag berättar vem som har kommit till Soliden? Torsten Bark är här. Upphetsning, sa jag. Det lät som en miljon vinst på bingolotto. Det blev inte 10 miljoner. Och här är en geting också. Välkommen, herr geting. Flickor, upphetsning, sa jag. Torsten Bark är här. Han var en dundergubbe som en vinklyvarkubbe. Stod han pall från flesta smällar. När han stärkte sig med honung blev han rak som en koning. Det gällde särskilt lördagkvällar. Då tvättade han kravatten, stänkte på sig lite vatten. Något som led som vackra vägra. Var det lördag före slogen tog han cykeln till logen. Full i fanken för att presentera. Här kommer Torsten Bark. Solvingens län, storsta traktens doppsuvan. För varenda kvinna om man kan. Hans långa hår har stänk och blänk som fjällen på en mörk. Han är som skap för sol och vår, men föredrar en stilla. För han mulle mulle går med Torsten Bark. Han liknar Gävel, kallas därför Clark. Han skulle stå sig bra som Staffien Park. Hejsan lilla stumpan, ska du sitta där på rumpan? Vill du dansa heller, är du trogen mot din fästman eller mamma? Jag vill ha besked med samma. Jag ska dansa med varenda tös på logen. Britta liksom alla korna, se för läget är på skorna. Svarar Jana Torsten, snurrar upp på klacken. Aldrig tappar han balansen när han tråder in i dansen. Han sprätter som en tupp på gödselstacken. Jag går med Torsten Bark. Så är Israel stor och större. Traktens doppsjuk. För varenda kvinna om man kan. Hans långa hår har stänk och blänk som fjällen på en mörk. Han är som skapar sol och vår, men föredrar en stilla flöt. Mulla går med Torsten Bark. Han hittar Gävel, kallas därför Clark. Han skulle stå sig bra som Staffien Park. Och ditt käll, kom igen, kom igen. Let yourself go. Kom igen, Emma. Jag går med Torsten Bark. Som en gisslingen stor och stark. Traktens domtjuvan. Jag får varenda kvinna upp. Hans långa hår, hans stänk och bläng som fjällen på en mörk. Han är som skap för sol och vår, men föredrar en stilla och mull i mull, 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 mull. Kjell Esponen, tjejen, är det prickigt?
hur jag nu hetsar upp henne genom att röra på knäskålarna enbart. Amole mulmo, amole mulmo. Jerry Williams, släng dig i vägen. Det funkar inte på henne, känner ser det. Sitter bara garv. Men killen bredvid börjar tända till sig. Här kommer Torsten Mark, som är visserligen stor och stark. Han skulle stå sig bra som statyen Park. Han skulle stå sig bra som statyen Park. Come on Basie, give me Mark. Orkestern och kören. Och ni är på G, det känns. Ja visst, nu ska vi se om ni kan vår devis. Mats, ett ackord. Kunskap, glädje. Ja. Det är alltid några nya som gör att det släpar efter lite grann. Och så skulle vi verkligen vilja att vi visste att ni där hemma också var med. Vi tar en gång till, så ställer ni upp i fåtöljerna. Och så är ni med, okej, okay, är ni beredda? Ni skulle komma upp och titta själva faktiskt. Nej, det går inte, nej. Okej. Okay. Kunskap, glädje. Och så ligger han oss. Nu känns det att vi är på G. Vi börjar med vår första allsång, som är Lasse Dahlqvists Oboj, Oboj, Oboj. Har legat med papillotter rida och satt extra rött på kinden. Hon vart och hämtat sin lilla ljusblåa hatt ur en påse på vinden. Reda har köpt sig en klänning på Gamla Stan. Ryggen är nästan hal, prislappen sitter kvar. Bägge har pistat och kastat hela dagen. Ja, vad är det som viskats hos barn? Kom igen, jag gungar med! Engelska flottan har siktats vid vinga. Oh boy, oh boy, oh boy. Tusen små sailors som vi ska utvinga. Oh boy, oh boy, oh boy. Då ska vi fröjdas på Liseberg. Svår konkurrens och de verkar lite sura. De har försökt men har inte haft någon chans. Hon kan gärna gå och sura. Alla har lärt sig en ring and she's got a roll. Skillnad på yes and no. Då kunde hon ju tro. De blir från blå jackor sett hur man lär sig åt när man umgås med pojkar i går. Engelska flottan har siktats i ringa. Oj, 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 oj. Tusen små sailors som vi ska bekvinga. Oj, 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 oj. I en jordal har jag korat hem. Så nära vår i tro. Sen fram på natten så följs man hem. Och jag ser så många härliga ansikten och så plötsligt får jag sån här kommer jag ihåg, jag visst kommer jag ihåg det där. Det var nämligen så här att det var en pojke och flicka som gick ut i skogen för att ha en liten trevlig stund. De hade en filt med sig och en liten korg och så skulle de äta lite gott och ha lite mysigt. Och tjejen tyckte det var så där lagom roligt. Det var han som kämpade och så slog de sig ner på filten och så sa hon: är det här verkligen den absolut bästa platsen i skogen? Tycker du det? Ja, 70 000 myror kan inte ha fel.
78, vind i seglen. Nyss har det blekt så segt, det levar tvärs innan vi har det ut förstås. Nu när vi sticker med gudarna redan, hur de ser majsar för oss. Vind i seglen. Oj, var ett litet barn. Akta dig för mina 47-er. Han slog igenom i programmet Sikta mot stjärnorna. Nu är han en komet på artisternas stjärnhimmel. Underbar kille. Henrik Åberg. Som är jag, en vän som finns till hands. Jag är den som alltid kan få dig att skratta igen. Ingen kan se bakom min mask. Bara en clown är någon. Kommer vid din minsta vink, någon du tar som självklart i ditt liv. Men du ser mig aldrig som den jag egentligen är. Jag har lärt mig bli bara en clown. Men i mörkret när ingen annan ser, finns det ingen clown som ler. Hjärta som slår så hårt för dig, känslor som jag gömt inom mig. Bara en clown som alltid ler med sin målade mun, för jag vill få vara nära dig. Men du ser mig aldrig som den jag egentligen är. Jag har lärt mig bli bara en clown. Ooh-la-la-la, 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 ooh-la-la-la.
det ingen clown som ler. Bara ett hjärta som slår så hårt för dig. Känslor som jag helt inom mig. Bara en clown som alltid ler med sin målade mun. För jag vill få vara nära dig. Men du ser mig aldrig som den jag egentligen är. Jag har lärt mig bli bara en clown. Ska jag få förbli bara en clown? Bra, va? Absolut. Välkommen hit. Tack så mycket. Du är på turné, förstår jag, resten av sommaren. Ja visst, vi håller på ända sedan den 17 maj. Har det varit en spännande sommar? Har det hänt någonting sådär som du alltid kommer att ta med dig genom livet? Ja, det har hänt jättemånga roliga grejer. Men en höjdpunkt var ju när vi var på Liseberg. Då hade vi nämligen gjort dubblett en dag. Eller vi hade haft två spelningar som det heter. Vi var på ett annat ställe och sen kom vi direkt till Liseberg snabbt och bara rusade på scen. Och så var det nästan, ja, jag vet inte hur många folk det här, men det såg väldigt likt ut om man säger. Det var fruktansvärt. Det här är 30 000 människor ikväll. Ja, ja. Ja, jag brukar dra det. Okej. Okay. Ja, ja, men det var, ja, fantastiskt att vara där. Jag har hållit på i, ja, över 30 år och sjunger nu. Och du börjar nu i sommar, första turné. Vad tror du gör om 30 år? Ja, då leder jag nog Allsång på Skansen, ska vi säga. Vad garvar ni åt? Det här tar jag som en utmaning faktiskt. Ska du presentera kören? Absolut. Här har vi Patrik Lundström. Och sedan så har vi Gabriel Fors. Och Jocke Bergström. Fick en geting i halsen, så var det svinmycket getingar här. Ja, i alla fall, längst bort har vi Jonas Karlhager. Och som allsång så har Henrik valt en melodi som, med tanke på hans egen succé just nu, var en mega succé med Trio med Bumba en gång i tiden. Man ska leva för varandra. Och det finns en liten, sidan 51, finns en ganska rolig historia. Jag sökte Bumba och Tommy häromdagen för att kolla om det verkligen stämde. De har ju rest oerhört mycket och spelat till dans och fest, Trio med Bumba. Och naturligtvis en del av låtarna har varit samma kanske genom hela tiden. Mycket älskade, kanske just den här. Och så mitt under en kväll, mitt under en föreställning, så kommer Tommy av sig. Han glömmer texten, så han vänder sig om mot Bumba som står och spelar. Så säger han: hur går texten? Vad är det för låt? De har hållit på ett tag. Jag vet inte om det är sant, men det är en charmig historia. Man ska leva för varandra, sidan 51. Sjung med oss. Bara händer i livets spel att lyckan vänder och det blir gräl. Det finns en mening med allt som sker, men våra ord gör problemen fler och fler. Man ska leva för varandra och ta vara på man har. Man ska leva för varandra, för en gång finns bara minnen kvar.
ville komma hit. En applåd för Henrik och hans kör. Lycka till Henrik. Ha en fin sommar. Nu är det dags. Nu är det dags. Nu är det dags. För vår nya tradition, den hemliga prylen, presenteras av Mikael Alm från Skansen. Välkommen in. Välkommen hit Mikael. Tack, tack, tack. Ska du berätta för publiken och våra tittare vad det är för klädsel du har? Ja, det här är en ganska borgerlig 1700-talsklädsel. Jag vet inte om det var någon som kommer ihåg hur jag såg ut förra gången jag var med. Då hade jag en adelsklädsel. Och skillnaden mellan dem är ju materialet. Det är enklare material i den här. Mm. Snyggt, snyggt. Tack, tack. Och det här är då förra veckans gåta. Mm. Ska du hålla upp den lite grann så vi ser? Det här är alltså en apparat som har gett upphov till ett väldigt populärt öknamn för apotekare. Det är en pillertrillare nämligen. En pillertrillare? Ja, jajamensan. Det är alltså en maskin som används för att tillverka piller, medicinska piller. Här, jag såg lite pulver här sist. Är det så att man la på någon smet här? Ja, precis. Man rörde ihop en deg helt enkelt av de olika ämnena man skulle ha och vatten och annat. Och så kollar man ut den till en lång sträng. Ja. Som man la tvärs över här. En degsträng. Och så tryck man den här. Och sen skar man med den här så blir det då portioner. Man skulle kunna kalla det för halvfabricerade piller kanske då. Som man sedan då gjorde till fullfärdiga piller med den här. Som kallas för en rotundifikator. Det är vad heter det, sa du? En rotundifikator. En rotundifikator. Ja. Som har väl alla hemma idag. Fint ord. Så gick det till. Tack ska du ha. Och rätt svar att det var ett pillerbrede för pillertillverkning. Det har vi fått från en vinnare som vi dragit. Det är Britta Peltonen från Vasa i Finland. Grattis, Rita, där ser vi en finsk flagga som vinkar. Du har vunnit Stockholmskortet med en massa fina erbjudanden naturligtvis i det kortet. Och allsångsskålen från Stockholms glasbruk på Skansen. Skärgårdskortet och så allsångshäftet. Vi gratulerar. Då går vi till nästa veckas gåta. Det är denna. Denna lilla stuga på höjden. Vad är detta? Det lutar inte så det är inte lutande tornet i Pisa. Nej. Kan man öppna någonstans? Men det ser ju ut någonting. Det liknar faktiskt någonting som finns här på Skansen, ser jag nu. Ja, Breda blick. Breda blick. Tornet. Men det, kan man göra någonting med det? Ja, tror man kan. Vi kan ju öppna lite snabbt. Nej, men ser du. För enkelt. Borde någon här inne? Hur gjorde du där? Man vrider så. Åt det hållet? Ja. Nej, men titta här. Ser ni? Vad kan detta vara? Ett litet barskåp kanske. Tror du det, Kjell, eller? Nej, det var lite väl litet kanske. Ja, vi stänger för idag. Stängt för idag. Och så får ni då gissa vad detta kan vara. Skicka svaret till oss på ett vykort senast fredag. Allsång på Skansen. SVT Nöje 10990 i Stockholm. Tack för att du vill komma hit. Tack. Så. Åh, är ni kvar? Ja, det är det. Jag hörde talas om en Mats och jag, den gode gitarristen här, vi pratade om det här med att åka tåg. Jag föredrar att åka tåg, jag tycker det är väldigt. Jag tycker att det är att resa på något sätt. Och då var det en kille som hade klivit på och skulle åka till Kruxamåla. Kruxamåla skulle han fara, han skulle dit på bröllop, han sitter på tåget. Men så kom konduktören förbi och så säger han att vi stannar inte i Kruxamåla. Men jag måste ju av, jag ska på bröllop där. Ja, det blir svårt. Men vi kanske kan göra så här, sa konduktören, att jag frågar lokföraren om han kan sakta ner farten. Så hoppar du av. Men kom då ihåg, sa han, att när du landar så måste du springa lika fort som tåget går. För annars ramlar du och slår dig. Det gäller alltså att hoppa ner och så springa med. De kollade med lokföraren. Jo visst, han skulle sakta farten i Kruxamåla. Så kommer de dit, han står beredd. Och han hoppar ner och han springer som en galning. Och han springer fortare än tåget faktiskt. Så när han kommer till den främre dörren, då är det en som öppnar dörren och sliter upp honom.
Och säger du hade du en jäkla tur. Tåget stannar inte i Kruksamålet. En ballad som jag har kallat för Res med mig upp för floden. Res med mig upp för floden till en oas långt bortom slätterna och kullarna. Jag ska visa dig källans friska vatten, du som söker dig dit i drömmarna om natten, du som söker efter gåtornas svar. Res med mig upp för floden, flyg med mig högt ovan molnen. När dagen dyr följer vi de varma vindarna mot stjärnorna vars ljus vi knappt kan förnimma. Vi har varit där förr i skapelsens första timma. Du som söker efter regnbågens guld, flyg med mig högt ovan molnen. Havet söker alltid land, för varje våg finns det strand. Mellan dröm och fantasi, ja så nära, finns en vik att ankra i. Glömda stigar ska du gå mot det mål som du vill nå. En hand som söker en din hand, ja så nära, finns alla svar ibland. Söker alltid land, för varje våg finns det en strand. Mellan dröm och fantasi, ja så nära, finns en vik att ankra i. Glömda stigar ska du gå mot det mål som du vill nå. En hand som söker en din hand, ja så nära, finns alla svar ibland. Tack ska ni ha. Tack. Och tack Christer Pejmo, det räcker nu. Hur mycket vill du låna? Nu ska ni få träffa en av de riktigt stora inom svenskt musikliv. Bengt Hallberg. Välkommen Bengt, det är en stor ära för oss att ha dig här. Och jag tänkte faktiskt ringa redan förra sommaren och höra om du kunde vara med. Ja, det, jag är jättestolt över att du ville komma hit till oss. Du är ju inte bara en av våra absolut skickligaste jazzpianister. Du har skrivit musik för balletter, för jazzensembler och symfoniorkestrar.
Hur ser din vardag ut? Ja, just nu så ser den ut så här att jag studerar in mina egna verk. Jag ska nämligen spela in en CD med musik i Dalarna som samarbetspartner, och det är Dalasymfonietan. Och där ska jag spela in min musik, symfoniska musik för piano och orkester. Och det är ju väldigt spännande. Dessutom så ska jag vara med filharmonikerna, Stockholms filharmonikerna, om 14 dagar och spela Rhapsody in Blue och ett eget verk. Är det så att man trots att man är så skicklig som du måste öva varje dag? Ja, självklart. Oh, ja. Det, jag får säga som Charlie Norman, nu för tiden så förr så övade man för att bli bättre, men nu övar man för att inte bli sämre. Vad är det du ska spela för oss? Jag tänkte återinträda i improvisatörsrollen, jazzimprovisera. Och det blir över ett gammalt pianostycke från sekelskiftet. Men jag väntar med att spela originalet till slutet, så får ni gissa under spelets gång vad det är för någonting. Men det börjar med swingmusik och slutar med någonting helt annat. Okej, okay. Flygen där. Varsågod. Jag tänkte intonera, Bengt, med några ord. Och de stämmer verkligen en kväll som den här. Så oerhört vackert. Skymning, du får inte skynda. Du är mig allt för kär. Att sova, det vore att synda när sommaren är här. Målar med sin mjuka pensel som i glädjerus. Aftontoner, dur i molltorn spelar Nordens ljus. Thank you.
Erik Hallberg. Tack så mycket. Och det var Frylingsbranschen. Ja, visst. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Ha en trevlig fortsättning på sommaren. Bengt Hallberg. Ja, det har ju varit mycket tal om Atlanta och mycket OS på TV. Men jag vet om ni såg sista rapporten som Fredrik Belfrage hade. Jag kan inte tala idag faktiskt, jag talar fel. Fredrik Belfrage hade. Han hade plockat in en göteborgare som plötsligt hade visat sig vann allt i slägga, spjut, diskus. Såg ni det? Ja? Ja, det kom så sent faktiskt. Det är sant. Göteborgare, han vann slägga, spjut och diskus. Och när Fredrik frågar honom, hur kommer det så att du plötsligt kliver in från ingenstans och vinner OS-guld i diskus och spjut och slägga? Jo, det är så här, förstår du, att min farsa var kommunalarbetare. Och han sa till mig att så fort du får tag på ett redskap, får du din hand, släng det så jäkla långt ifrån dig som du kan. Det var om OS det. Vi går vidare till nästa allsång. Det är Skärgårdsflytt, sidan 64. Skärgårdsflytt, flytt, flytt, flytt. Vacker sång. Vinden förankar med röstande tankar på hur. Barbro Svensson. En varm applåd. Mm.
en morgon så vaknade jag av en särskild sak. Det pirrade och tog i hela kroppen. Jag skuttade upp, sen ringde på hos grannen och sa sig, ser du någonting på mig? De sa att du är lika söt som vanligt, men det är någonting. Det svänger om dig idag, det känns som om det smittar av sig. Nu gör vi som vi känner, vi ringer våra vänner. Det blir en uppskrittlig dag. Hej! Hej, hej, jag vill dansa. Vad konstigt, men vi känner likadant. Vi är besatta utav samma känsla. Sjunga och dansa. Jag vill dansa. Inga döden i en enda dans. På jobbet kan ni sitta där och tänka medan vi dansar. Den dagen var som ett rus. Det gångade om vårt hus. Nu var rena karusellen. Senare på kvällen dansar vi med tända ljus. Vi dansar, så galna blir vi kanske aldrig mer. Som dagen när vi alla av oss ser och dansa och dansa. La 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 la. Barbro Svensson. Oh. Vad folk. Ja, det är mina vänner. Jag har betalt dem dyrt. Tack för att jag får vara med och låna dem. Ja, här ska du få ett allsångshäfta med. Du, när jag stod och tittade på det när du sjöng så tänkte jag, jobbade inte du med Bengt Hallberg en gång? Jo, om vi gjorde. Början på 60-talet, då var inte du född ens en gång. Jo då, jo då. Oh, tackar, tackar. Ja, ja, nästan. Allsång, det gjorde jag faktiskt. Och du har valt den eller jag har... Du, det är du som har valt den. Det måste vara det, för inte kan det vara någon i redaktionen. Gullegullan koko. Nej, nej, nej. Hälsa Jocke, han sitter där och lyssnar. Jokmångs Jocke, hej. Hej. Nej, men det är inte den. Det är Ljuvliga ungdom. Förstår ni? Om du nej, men kan resten av låten. Jag tycker du... Eller jag ska sjunga den för dig, det är det du menar. Nej, tycker inte ni som jag att Barbe på något sätt är tidlös? Va? Var får du kraften ifrån? Ska du tro vad man talar om? Tack ska ni ha. Nu tar vi Ljuvliga ungdom, tycker jag. Sidan 49. Kör. Här får ni gånga med om ni känner för det. När jag var barn var jag sorgfri och bra. Då levde jag lycklig var dag. De lyckliga dagarnas rad skänka åt minnet det har. Ja, ljuvliga ungdom, dig har jag kvar. Som värme i hjärtat på äldre dag. Saliga dagar i ungdomens vår, jag fann
hjälpa mig upp på scenen, Barbro? Kan du hjälpa mig upp? Jag blir lite gammal faktiskt. Jag tror inte det. Du blir aldrig gammal. Det är bara barna som blir äldre. Vi blir bara bättre. Är det inte så? Ja. Du, jag är lite orolig inför hösten faktiskt. Jag har hört att du ska ge ut dina memoarer. Behöver jag vara orolig? Nej, du behöver inte det. För det är inte memoarerna som kommer än. Det är bara glintar ur livet. Och där är inte jag med. Kan du ge dig 17 på att du är. Har du berättat om den där gången? Nej, det Barbro, jag måste också tala om för dig. Det är två killar. Vad har vi jubilarerna? Det är två tvillingar där som sitter där. De har dig, du är deras stora idol. Och de fyller år idag. Grattis på er. Jag kommer ner sen och gratulerar. Kul passa att ni är här. Passa er, det blir dyrt. Barbro, det är du nu. Ja, är det jag nu? Ja. Då säger jag bara en sak. En, två, tre. Två, två, tre. Är ni med då? Välkommen, gröna, gröna, fulla, sanna sommar. Du kom så lagom, det har varit kallt. Välkommen, gröna, gröna, fulla, sanna sommar. Kom, slå dig ner och känn dig hemma överallt. För nu är det återdags att ligga ner vid stranden och hålla handen på sin vän. Om det regnar kan man väl krypa under sanden och leka gömma eller drömma så igen. Välkommen gröna gröna förra sanna sommar. Hej låt oss duka och ställa. Varför skriver du aldrig glasjöron? Varför skriver du aldrig teknik? Vid din emigration till Amerika så fick jag lov att komma efter till dig. Men hörde du, nu är det 30 år sedan som senast du skrev. Så nu börjar jag gå och vänta på brev. Är du kär i män och klockan? Eller är det henne där? Ha? Säg som det är du. För jag går himma på fäborn och väntar. Och jag har kvar mina känslor för dig. Leva livet, nu ska jag leva livet. Tillbaka igen, hemme, hemme till lilla Jasche. Jag har så starka band med Hälsingland. Känner du dig riktigt nedstämd och lider alla jordens kval? Klä dig i något riktigt festligt och låtsas det kan vara. Strunt i sorger och bekymmer. Ja, det är en gammal slogan som är bra. Skaffa dig en näsa som är röd och bli en clown.
Ja, inte ska du bli besviken och tro dig stå där som ett fån den dagen då man halar ner ridån. För i religioners vimmel clowner har också en himmel. Så skaffa dig en näsa som är röd och bli en clown. Du, bli en clown. Bli en tuff brud i lyx och verkligen tuff brud i snyggt fodral. Jag är ett litet stycke dynamit. Maskerad till sockerbiten, liten hårdning i guld i färgning. Det är kararnas ideal som bankat upp sig själv på en pedestal. En tuff brud, ingen brud. Nej, en tuff brud i snyggt fodral. Välkommen gröna grannar för sanna sommar. Hej, låt oss duka och ställa till fest. Välkommen gröna grannar för att sanna sommar. Låt oss hurra ty sommar är bäst. Är du kär i mig ännu något? Åh, vilka rosor. Vilka rosor. Håll upp dem, Barbro, håll upp dem, håll upp dem. Varningsen. Det hade jag aldrig råd med. Nej, jag vet. Visst är det fantastiska? Tack. Tack för hjälpen. Barbro Svensson. Henrik, kommer du in? Ta med dina grabbar, Bengt Hallberg. Tiden går för fort, tiden går för fort. Tiden, Kjelle. Vi kör. Ja, tiden går fort när man har trevligt. Så det har vi haft ikväll. Tack ska ni ha för att ni ville komma hit. Tack orkestern. Tack kören. Och jag hoppas att vi ses igen nästa tisdag 20.00. Då kommer Povel Rammel, Charlotte Strandberg och Thomas von Brönsen. Välkomna hit då i ettan. Säg, hör du musiken och skratten från Djurgården och Gröna Lund? En lovsång till Stockholm i natten från skärgårdens vikar och sund. Okej! Stockholm i mitt hjärta, låt mig besjunga dig. Genom ägarens kärlek till havet.